Mina ögon ser en värld av materia. Mitt hjärta ser en värld av liv. Mina öron hör en värld av rörelse. Mitt hjärta hör en värld av stillhet. Min näsa känner en doft av natur. Mitt hjärta känner en doft av frihet. Min tunga känner en smak av födoämnen. Mitt hjärta känner en smak av förtröstan. Min hud registrerar en känsla av temperatur. Mitt hjärta registrerar en känsla av mildhet. Min magkänsla säger mig att denna värld är ändlig. Min hjärtkänsla har redan avslöjat nästa världs oändlighet. På livets botten var jag, där allt var bottenlöst. Sorgen, hopplösheten, tvivlet, alla var delar av mitt allt. Men i mörkrets tysta rymd, i ensamhetens vaken, fann jag stillhet. Och stillheten växte till förtröstan, och förtröstan till längtan, och längtan till mening. Tålamodet visade mig vägen tillbaka, och växtverken blomstrade i ljus. Och jag var inte längre rädd. Elektriciteten håller sig dold, men visar sig i det framrusande tåget. Vinden håller sig osynlig, men uppenbarar sig i de sjungande lövverken. Formlösheten håller sig gömd, men manifesterar sig genom universums mirakel. Själen håller sig hemlig, men avslöjar sig genom den levande kroppen. Hur många mirakel inträffar inte för en människa under endast en dag av hennes liv? Otaliga är de olyckor som aldrig drabbar henne under den dagen. Två hjärtan som funnit varandra är inte större lycka än ett hjärta som funnit sig själv. Ett hjärta som funnit sig själv är inte mindre lycka än två hjärtan som funnit varandra. En människa sa, jag är emot orättvisa. Jag är emot krig, jag är emot fattigdom, jag är emot hat. Och hon skapade skillnad. En annan människa skiftade fokus och sa, jag är för rättvisa, jag är för fred, jag är för rikedom, jag är för kärlek. Och hon skapade stor skillnad. Och då hon delade med sig, skördade hon medglädjens skörd. Och hennes frukt fyllde jordens mylla, och myllan bar frukt tusenfalt. Så, nu ska min kompis Peter här dela ut några små gåvor till er, så ni får ta med er hem. Så där, det är också en text som jag har skrivit, eller så. Naturen har skrivit, kan man säga, åt mig, åt oss. Varsågod, då ska vi avsluta med två låtar.